Vi ska lyssna på veckans färsking som vi har lyssnat på hela veckan. A Perfect Place. Vad är A Perfect Place för dig? Ja, den heter The Perfect Place. Och den ännu mer specifikt. Ja, precis. Och det är ett väldigt enkelt. Den här låten är en av de få på plattan som jag gjort helt själv. Och det är inga djupsinnigheter, utan det handlar helt enkelt om att det perfekta stället att vara på, det är där du är, och det spelar ingen roll var det är. Ska jag ta det personligt? Och, ja, jag tänkte säga att du menar ju faktiskt dig. Alltså är det perfekta stället att vara på radiostudion i P4 Norrbotten idag. Ja, men jag tycker också det känns helt perfekt faktiskt. Är den okej stämd, vår radioflygel? Du, jag ska se här. Låter okej för mitt. Okej. Ja, men även för ditt. Det är lugnt. En låt jag skrev i morse där. Då ska vi lyssna på The Perfect Place. Och ni är ju här. I know there is a lot to be found, so maybe I should travel around and look for all the seven wonders all across the world. I know there is a lot to be done, I'm sure I'm missing out on the fun, but somewhere deep inside I know the answer for me. The perfect place for me is any place where I could be with you. The perfect thing to do is anything as long as we be two. The perfect way to go is any way if you would be my guide. The perfect time to live is any time would you be by my side. Of all the different roads one could choose, there's really only one I could use. I know what I am heading for, will you lead me there? If someday one can travel in time, I will be the first to decline, 'cause even if the future's brighter, you are in the now. The perfect place for me is any place where I could be with you. The perfect thing to do is anything as long as we be two. The perfect way to go is anyway if you would be my guide. The perfect time to live is any time when you'd be by my side. The perfect place, the perfect place, the perfect time, the perfect place. Perfect way to go is anyway if you would be my guide. The perfect time to live is any time when you'd be by my side. The perfect time, the perfect Oj,
hör publikens jubel. Jag står bara här ensam nu tillsammans med våra kompetenta ljudtekniker Sven Nordström och Glate Öhman som har sett till att det här har hörts. Men ni får tänka er Norrbottens jubel. Och jag får än en gång punktera, det här var på riktigt, det var alldeles live. Här sitter de, 1, 2, 3, 4 musiker och David Myhr vid flygen. Alldeles på riktigt, alldeles live i P4 Norrbotten. Ni gjorde min fredag, tack för det.